Jag står här med Sten Sörensen, VD på Sereno Scientific. Sten, ni utvecklar förebyggande läkemedel mot blodpropp, som är ju världens vanligaste dödsorsak. Skulle du kunna berätta om er kandidat CS1? Ja, det är ju forskarna på Wallenberg-laboratoriet i Göteborg, professor Sverker Jern och hans grupp, som har i många år försökt ta fram ett helt nytt koncept för att förebygga mot blodproppar. Och det ser ut som om de och vi har lyckats här. Så att vi har presenterat väldigt nya och fina fynd undervägs här. Och det här konceptet skiljer sig mot de så kallade blodförtunnande läkemedel som finns, som orsakar eller medför att patienterna utsätts för en blödningsrisk. För deras koncept är att man försvagar koagulationssystemet i kroppen. Det är så de verkar. Professor Sverker Jern och vi då har hittat ett helt nytt sätt. Vi stärker kroppens eget försvar mot blodproppar. Och på det sättet är vi first in class. Alla andra läkemedel försvagar koagulationssystemet. Ni har ju nyligen meddelat att ni har fått ett patent i USA. Skulle du kunna berätta om det här patentet och vad det betyder för Sereno? Ja, det är ju en fantastisk framgång för oss, tycker vi. Det är ju världens största läkemedelsmarknad och den utgör ofta ungefär hälften av världens läkemedelsmarknad. Och med en sån här stor sjukdomsgrupp som trombosrelaterade sjukdomar innebär, så blir ju omsättningen och försäljningsbeloppen väldigt höga per år. Och i USA motsvaras det av cirka 10 miljarder US dollars eller 100 miljarder svenska kronor om året. Så att det här patentet ger oss ju en plattform för så småningom marknadsföring och försäljning på den här marknaden, för den ger oss ett skydd. Och hur stor del av den marknaden vi sen tar, det får vi återkomma till. Ja. Du var inledningsvis inne på det här med hur man behandlar blodpropp idag. Skulle du kunna berätta lite mer ingående vad som skiljer er kandidat CS1 mot de läkemedel som står till buds idag? Hur behandlingen skiljer sig? Ja, som jag nämnde tidigare så jobbar de ju med att försvaga koagulationssystemet och den här blödningsrisken som det medför. Det vi gör, kroppen har ett eget försvarssystem som, där den egentligen, när man får en blödning i ett kärl, så sprinklar kroppen ut någonting som löser upp propparna innan de blir för stora och blockerar blodflödet, till exempel i hjärtat eller i hjärnan. Om en blockering sker så får man en hjärtinfarkt. Och då kan man antingen dö, vilket är väldigt vanligt, eller så får man en irreparabel skada av hjärtmuskeln. Och därför har ju kroppen genom vår utveckling som människa utvecklat ett system för att skydda oss mot blodproppar. Men hos riskindivider så är det försvarssystemet kraftigt försvagat. Så att vi har inte den vätskan i sprinklarna som ska ta hand om blodpropparna innan de blir för stora och sprinklas ut. Och vi har också ett annat ämne i alldeles för stor koncentration som blockerar det lilla som kommer ut. Och vi har ju då upptäckt att vi kan fylla på sprinklarna med vår substans. Om man tar det här i förväg som förebyggande behandling så fyller vi på sprinklarna och vi reducerar också den andra blockerande substansen i blodet, som är en tydlig riskfaktor för hjärtinfarkt. Så att det är ett helt nytt koncept och det jobbar med kroppens eget skydd. Jag vill bara säga där också att det innebär ju att vi försätter inte patienterna i en konstant blödningsrisk. Nej. Och det är den största oron som finns på marknaden, förutom att man vill ha mer effekt. Ni meddelade ju också nyligen att ni har ingått avtal med OCT Group för genomförande då av fas 2-studie. Och det är ju då inom patienter som genomgår ortopedkirurgi. Jag skulle vilja fråga om den här studien och vad dess primära syfte är. Ja, det är ju så här att när man ska ha gjort sina fas 1-studier så nästa fas i utvecklingen av ett läkemedel är ju att dokumentera att ens läkemedel är effektivt och fortfarande säkert att tolereras väl
i de patientgrupper som är utsatta för risk. Men man letar framförallt efter proof of concept, det vill säga att det fungerar som man vill. Och vi vill ju då dokumentera proof of concept av prevention av blodproppar, förebygga att blodproppar uppstår. Och det kommer vi då att göra i en stor studie, multicenterstudie på upp till 20-talet kliniker i Östeuropa. Och vi kommer att studera vår preventiva effekt i de som byter, hos de individer som byter knäleder helt och hållet. Det heter total knee replacement. Och vi gör det just i den gruppen för att stora läkemedelsbolag, det är en välkänd och välanvänd modell för proof of concept i fas 2. Och det är det för att där uppstår relativt många blodproppar. Så det är en bra modell, en kontrollerbar modell som vi använder. Ni går ju också in i de här studierna med Björn Dahlöf som ny CMO i bolaget. Skulle du kunna berätta om betydelsen och att ha med Björn? Ja, alltså Björn är ju en erkänd opinion leader inom hjärt-kärlmedicin och har varit deltagare i många stora så kallade endpoint studies, globala studier. Och han är också en av, vad ska man säga, de tidiga medgrundarna, tidiga ägarna i bolaget och har jobbat från en styrelse- och ägarposition med delar av bolaget. Men nu när vi går in i den här fasen så behöver vi operativ kapacitet av duktigt och erfarna personer som Björn ju är och med läkarlegitimation. Så att Björn ska vara engagerad mycket i att hantera och jobba med den här studien men också i att föra ut det budskapet runt om till världen och jobba med opinion leaders som ska då vara involverade i den här eller en annan studie längre fram. Så att det är ett viktigt arbete. Mm. Den planerade fas 2-studien som vi har pratat om här, när går startskottet? Ja, vi, som du vet så har vi vår reglering när det gäller listade bolag, så jag kan ju egentligen bara nämna vad vi har sagt till marknaden. Och vi har sagt att vi siktar på att lämna in den dokumentation som behövs för att få godkänt av myndigheterna under detta året i kvartal 4, vad vi har sagt. Och det är fortsatt vår målsättning. Och sen så blir det ju då en kommunikation mellan myndigheterna och oss till vi får detta godkänt och därefter starta studien någon gång. Så att det är väl så mycket jag kan säga. Ja. Skulle du kunna berätta om någonting om de studieresultat som ni har samlat på er hittills och som ni har med er i bagaget här nu inför? Ja, det kan jag lite kort. Så att vad vi vet är ju att vi stimulerar TPA-syntesen, alltså det ämnet som finns i sprinklarna i kärlen, det skyddande ämnet som löser upp blodpropparna, skyddar oss från det. Så att det vet vi om från både kulturstudier, cellkultur och levande djur. Och även i människa. Och sen så vet vi också om att om vi förbehandlar med vår substans så i levande möss så förebygger vi skyddar mot tillväxten av blodpropp. Och det publiceras i en erkänd tidskrift för lite mer än ett år sedan. Och vi var på cover och en editorial skrev om detta så att det blev väl uppmärksammat. Och sen har vi också då gått in med vår mycket innovativa control release formulering i människa och dokumenterat då att det är säkert och tolereras väl och att vi där också har en signifikant sänkning av PAI, den primära riskfaktorn för trombos. Ja. Fas 2, vi har ett antal svenska bolag historiskt och även nu, Wilson Therapeutics som lyckades landa en ganska stor affär där på drygt 7 miljarder. Hur skulle du kunna kommentera om det har någon betydelse för Sereno och själva värderingen? Jag har tittat lite på er och jämför man värderingsmässigt så finns det ju ett antal kliv uppåt kanske och
Absolut. Och ja, det är fantastiskt. Man ska ju vara klar över att forskningen i Norden och Sverige är ju på världsnivå. Mm. Och det som inte är på världsnivå ännu här, det är ju värderingen av vår teknologi. Mm. Inte förrän det blir affärer. Mm. För oftast, om det nu är gaming, alltså technology, IT eller biotech, så är det globala idéer eller globala verksamheter. Och de köps ofta upp av, eller ingår samarbetsavtal med de globala aktörerna inom branschen. Mm. Och de vet hur man prisar affärerna. Däremot så och där tydliggörs värdena, de underliggande värdena. Och Wilson Therapeutics på 7 miljarder är ett gott exempel. Och man kan också titta på värderingen av biotech till exempel och den amerikanska marknaden där vi ligger flera potenser under, alltså mellan 3 och 10 gånger i värdering lägre här. Och det styrs ju mest av vem som investerar och tillflödet och tillgången på kapital, men också riskvilligheten. Så att efter en fas 2 så brukar affärerna göras på ett eller annat sätt. Och vi förväntar ju oss en ordentlig uppmärksamhet kring vår värdering och tydliggörande av vår underliggande teknologi. Mm. Och det tycker väl vi kanske inte att vi har idag då. Nej, jag förstår. Om vi tittar vidare på det här i det perspektivet. Finns det några värdedrivande milstolpar så att säga inom kort och kanske in på 2019-2020 som du ser fram emot? Och kanske andra milstolpar också inom Sereno som är av betydelse? Ja, först så vill jag väl säga att vi tycker och jag tycker väl att vi har levererat väldigt väl på de milstolpar vi satte upp när vi drog igång det här och finansierade bolaget och satte det på börsen 2016 och framåt. Så att vi håller väl våra löften väl tycker jag. Och senast nyligen här så har vi ju då kommunicerat avtal med vår CRO. Först avklarad fas 1 med väldigt goda och positiva resultat. Sen kontrakt med CRO för att göra fas 2. Ökad kapacitet och senast då ett godkänt patent för hela USA-marknaden. Så att, och dessförinnan en finansiering av vårt fas 2-program. Och det här, den här kommunikationen och de här resultaten är ju långt arbete, men det har ju kommunicerats till marknaden från mars till nu, så att säga nutid. Och framåt, som egentligen var din fråga, så är det ju att vi får godkänt av köra igång vår studie. Och sen relatera mycket av kommunikationen som vi idag känner till och kan prata om. Det är ju hur det går med studien, får jag säga. Spännande. Vi tackar Sten Sörensen, vd på Sereno. Tack så mycket. Tack.